Kärlek är en färskvara. Den måste vårdas, underhållas. Varje dag, dygnet runt. Som hela Sveriges bageri är vi stolta över att du kan starta din dag med ett färskt bröd. Som tas direkt från ugnen. Och levereras färskt till din butik. Utan att ha tagit omvägen via frysen. Men tänk inte på det nu, utan njut av din macka. Prova även vår nyhet Rågleven. Pågen. Vi bakar med kärlek.